Ja, Robin Eriksson, semesterreset är här. Och för din del så, ja, du var tvåa förra året. Hur känner du idag? Ja, det är rätt nervöst där faktiskt. Vad är det som gör att du blir nervös? Är det liksom att det är mycket folk och så här, eller? Precis, det är ju en tävling man vill att det ska gå bra i. Det är lite extra. Du ska ut ganska sent här idag förmodligen. Ja. Första gången. Är det något... Jag vet att du ville ut tidigt, älskar. Ja, precis. Ja, men det är skönare har du gjort. Slipp man gå och nervös. Hur känns bilen då? Är den topptrimmad? Ja, den ska funka där. Den ska vara okej. Hur är det annars att köra på hemmaplan så här? Det är lite speciellt, vet jag att du tycker. Jo, men det är kul. Men samtidigt är det bra. Här har man ju tränat väldigt mycket också. Här är man ju ett par gånger i veckan och kör. Är det stor skillnad på banor och så? Jag menar, som du säger, här vet du vad som väntar, men... Jag skulle nog säga att det är lite Volvo-bana faktiskt, så det är nog för det, i alla fall för mig. Vad tror du annars om hemmaförarnas chanser? Ni är ju ett 40-tal, så att ni är ganska många. Jo, men det finns en del som har bra bilar och som visar att de kan innan också, så det funkar. När vi pratade här igår så nämnde du Felix Karlsson lite. Ja. En kille som körde juniorklassen förra året och är på väg upp till det här året då. Ja, precis. Jo, men han har varit med här i fjol och varit där med två år, så han är duktig. Ja, vad kan vi förvänta oss av dig? Ja, det får vi se. Ska inte hoppas på för mycket. Vi räknar ju med en seger givetvis. Du var ju tvåa förra året. Ja. Vi får se vart det blir. Yes, ja, vi kommer hårdbevaka Robin Eriksson här under dagen och givetvis kommer vi hårdbevaka semesterreset hela veckan. Och följ oss gärna på Facebook på sidan Allt om semesterreset. Tack så länge.